det bli bättre än så här. Äntligen bär jag av mot Skottland. Yes. Sån energi. Ja, första etappen till Skottland. Går ut från Saltholm precis. Ska över till Arendal. Troligtvis tar väl något dygn med Martin. What shall we do with the drunken sailor early in the morning? Hey ho, rum to rises early in the morning. Grabbar. Det går bra. Vad fint. Det är underbart. Var är vi nu då? Nu är vi alldeles strax i rännan. Ja. Ska vi gå korsa rännan och sen ska vi slå och gå norrut. Once was a ship that put to sea, and the name of the ship was the Belly of Tea. The winds blew hard, her bow dipped down, oh blow me, bully boys, blow. Soon may the wellerman come to bring us sugar and tea and rum. One day when the tugging is done, we'll take our leave and go. She had not been 2 weeks from shore when down on her a right whale bore. The captain called all hands and swore he'd take that whale in tow. Soon may the wellerman come to bring us sugar and tea and rum. One day when the tugging is done, we'll take our leave and go. Before the boat had hit the water, the whale's tail came up and caught her. Är det Nora? Ja, det blir ingen korv för mig. Nej. Jag har spytt upp alla korvar. Men om några timmar så kanske det är bättre. Jag har fått ur med vädret. Ja. Det här går bra. Det är mysigt här. Den första matlagningen till sjöns då. Jag gick bättre än kaffet i alla fall. Ja. Soon may the wellerman come to bring us sugar and tea and rum. One day when the tugging is done, we'll take our leave and go. The wellerman come to bring us sugar and tea and rum. One day when the tugging is done, we'll take our leave and go. Hej på er. God morgon. God morgon, god morgon. Första frukosten. Ja. Kan man säga va? En lyxig sådan. Ja, precis. Mm. Jo, här är fint. Ja. Hotellfrukost, släng dig i väggen. Precis. Några kommentarer om gårdagens segling kanske, lite kort. Nej, men den var rolig. Ja. Småintressant. Att göra kaffe när båten lutar 45 grader är inte det enklaste.
Jag tyckte du gjorde det väldigt bra. Jag kommer inte fram till att vi har en sjöbjörn med oss på. Ja, verkligen. Micke, du blir inte sjösjuk överhuvudtaget, trots att du var nere och lagade mat. Jag blir säkert sen när vi kommer ut på Nordsjön, men jag klarar mig hittills. Vi kom fram till att Mikael skulle kunna bo i en tvättumlare. Eller torktumlare. Det började fantastiskt bra. Jag och Daniel vid ratten eller rodret ser månen gå upp och det blir aldrig riktigt mörkt. Fantastiskt utanför Skagen. Så det var när jag skulle försöka sova som det vände lite. Så jag hade en rätt jobbig 12 timmars del. Med ganska mycket sjösjuka. Jag drabbas ju också av sjösjuka faktiskt. Jag var riktigt utslagen där ett tag. Jag tror att jag hade er med som skötte ro. Det var Ola och Daniel då framförallt. Sen kom du upp och tog vid också. Så. Första dagen på många år har jag blivit sjösjuk. Det hände igår natt. Det är bara att gratulera. Ja, härligt. Ja. Ja, det var härligt att vi lyckades på ett enda slag. Vi seglade först lite halvt åt fel håll ner mot Fredrikshamn. Men sen när vi slog där, någon gång vid ett tiden på natten, så gick det samma slag till Arendal. Och jag fick hålla upp maximalt mot vinden hela tiden. Och tack vare att vi gjorde det så räckte det med ett enda slag. Ända fram till Arendal. 110 sjömil eller något. Så det var lyckligt. Vinden vreds ju sakta hela tiden också. Mm. Till vår favör faktiskt. Jag tror vi började på plus, sen gick vi ner mot 270 grader det sista. Mm. Och kunde hålla det. Var det inte skottan? Vi skulle prova lite sorter. Den är skotsk. Den är skotsk. Vi förbereder oss. För man måste vänja sig innan vi kommer dit. Så nu har vi provat en salt och så har vi en rökig här. Nej. Ja då. Det var så fruktansvärt mycket båtar här omkring så att jag måste hålla mig så koncentrerad. Du blir säkrare på handen på sätt, eller? Ja. Men, ja. Liksom, stadigare. Kompenserar vågorna. Meter. Går det bra Martin? Ja det går bra, full fart, full krok. Vart är vi på väg då? Vi är på väg till en naturhamn som heter Nyhällesund. Det är bra. Ja, låter fint. Thank you.
till bara. Det är intressanta ljud, Erik. Ja, just det. Nu var det champagne-seglingen, utan att ta rätt håll. Kort kommentar, Micke. Hjälp! Ja, men det här är ju rätt gott faktiskt. Jag har ingen bättre kommentar så här med kameran i näsan. Ja, det går fint. Som vi sa, det är 100% motvind hittills. Men vi börjar bli bra på det. Så vi seglar på i bra fart mot Mandal och mot Lindesnäs. Inte en droppe regn, det är fantastiskt. Idag blir det nötfärsbiffar med potatismos och pepparsås. Ja. Är tanken. Spännande. Sen vad det är egentligen när man köper norsk kött, det vet man alltid. Men det lät som att det var nötkött. Ja. Är vi sjuka imorgon så var det inte nötkött. Okej. Kulinariska underbarheten. Jaha du. Kan inte bli bättre. Vet du. Vad blir det för? Korv med bröd. Ja. Perfekt. Mycket bättre än Statoil själv hade gjort det. Alltså. På väg in i Mandal. Eftersom vi inte fick det väderexponser som vi vill ha. Sommar. Kan det inte bli bättre? Nej. Underbart. Vad säger du, Ola? Embrace it! Ja.
det kan hända någonting här. Ja. Nu är han där borta. Det är nästan varenda spelare faktiskt. Vad tror du? Ja, vi har kommit hit till Stavanger-trakten och vi tänkte först gå in i Tananger, men såg att det finns en naturhamn där ute, så det ska bli intressant att se vad det, hur det ser ut här. Den heter Rott och här framme då så finns det en vik där man kan lägga till. Vi är här utanför Stavanger och myser lite med whisky och annat. Men det doftar så otroligt gott här nere från salongen, du måste se. Här har vi ju Micke, va? Köttbullar, korv och lök och bacon och lite musik på det. Det blir inte mycket bättre än som vi har just nu. Vad tänkte du? Är det här vi ska dricka whisky? Är det där? Ja. Men vad har vi för kurs då? Vad ska vi ha för kurs? Från Högesund till Lerwick. Ja, Ola kom ju fram till 282. 202 grader. 282. Mm. Och om vi skulle upp dit. Norr om istället. Så blir det 284 grader. Ja. Så vi kan driva lite. Det var väl det. Det borde väl ha varit här någonstans. Ja. Nej, men det var ju våran mycket nära vän Erik Andera här som gick igenom den här passagen. Hade på autopiloten och som vanligt ensam seglare så brukar man sova på båten. Så han tog chansen här i passagen och drog rakt in i någon av de här kanterna här någonstans. Så ja, så är det. Är man ensam seglar så är man.
är då besättning. Vilken vecka det var. Ja. Sista kommentar. Jag var ju med första veckan innan ni styr ut. Det känns ju lite delat. Man hade gärna velat haka på, men det har varit en underbar vecka. Lärt sig mycket och lite gott gäng det har varit. Så nu önskar jag bara att ni får det bra ut på Norsjön. Så hörs vi efter lite ett par dagars radiotystnad. Ja, bra fixat Martin det här. Tycker du? Ja. Ja. Han är en bra kapten, måste jag säga. Ja. Ja. Du har varit en bra sjöman. Ja, tack. Styrman. Ja, man har sett annat. Ja. Lite bid i vind när man seglar. Ja. Så. Vad har vi då? Oj. Hissa signalflagga Q. Harbor Control. Bra segling på väg in mot Fair Isle.